sirlig. Enkel med en stötte. Och det spiser det med, det är ju bara gräs. Så det är det som är riktigt så det kan få och så får jag spisa det. Men är det samma med kvalitet eller om det är inte bästa? Nej, det spiller egentligen ingen roll. Hästar och reagerar på pellets, men då är det mer. Ja, men jag tror inte det är det. Jag tror inte gräspelletten är något problem där.